Vi ska fortsätta att titta på iPaden och grunderna i hur man hanterar plattan och hur man navigerar bland annat. Som jag nämnde så finns det ju egentligen en väldigt central knapp på plattan och det är hemknappen. Skulle jag gå in exempelvis i inställningar här och sedan trycka en gång på hemknappen så kommer jag direkt ut i skärmen. Trycker jag två gånger på hemknappen så får jag upp de apparna jag har uppe. Kan bläddra mellan dem här. Eller välja att trycka på hemskärmen där och komma ut till hemskärmen igen. Varje applikation eller app som man vill starta gör man genom att trycka en gång på appen, som i detta fallet inställningar. Och vill jag tillbaka till hemskärmen så trycker jag en gång på hemknappen. Och precis som jag trycker med en finger på hemknappen så kan jag då svepa från höger till vänster till exempel för att få nästa hemskärm. Sveper jag uppifrån och ner med ett finger så får jag fram notiscenter. Där kan jag bland annat få väder. Och om jag har några notiser ifrån några appar eller något. Tar jag ett finger nerifrån och upp så kommer jag tillbaka till hemskärmen. Tar jag däremot ett finger när jag är på hemskärmen och sveper uppåt så får jag fram vad man kallar kontrollcenter. Där jag kan kontrollera bland annat ljudet. Och om jag ska ansluta till ett trådlöst nätverk eller om jag ska ha Bluetooth på. Om jag vill ha plattan i flygläge. Och naturligtvis ljudet, ljusstyrka och så vidare. Sveper jag uppifrån och ner så stänger jag det här kontrollcentret. Istället då för att använda hemknappen för att bland annat få komma tillbaka till hemskärmen eller få upp de öppna apparna och så vidare, så finns det en funktion under inställningar som jag pratade om i förra filmen. Och under allmänt här under inställningar så finns då ett val multitask-gester som jag har för mig är markerat som standard när man får en ny iPad. Annars så är det viktigt att man markerar den så att den blir grönmarkerad där. Och det här gör alltså att man kan använda flera fingrar än en för att få fram vissa funktioner. Exempelvis om jag nu istället för att inte använda hemknappen utan vill använda fingrarna så kan jag ta och spreta med fem fingrar och sen nypa åt med den och komma ut till hemskärmen direkt här. Likadant så kan jag genom att svepa med fyra fingrar nerifrån och upp få fram samma funktion som när jag trycker två gånger med hemknappen. Alltså jag får upp den här listan med de öppna apparna jag har. Och här kan jag bara klicka på hemskärmsbilden och få fram den. Det här är ju väldigt bra alternativ eller gester för att spara på hemknappen.
Det är inte allt för ovanligt att det är den första som slits ut på en iPad eller iPhone. Men genom att använda gesterna här då så sparar man ju på hemknappen. Tar man däremot ett finger och sätter det i mitten ungefär på skärmen och drar neråt, så får jag fram en sökfunktion. Om jag nu har väldigt många appar och har svårt att hitta dem, så kan jag söka efter dem istället. Och om jag då skriver in Voice, så får jag ju fram den här appen bland annat som vi valde att ladda ner. Då kan jag bara klicka där en gång och appen öppnas direkt. Ett väldigt smidigt sätt att leta upp en app om man har väldigt många. Ett annat exempel på att använda fingrarna, och då mer än en finger, är till exempel om man går ut på internet. Här startar jag då genom att trycka på Safari med en finger och kommer till valmyndigheten här. Speciellt på telefoner så kan det ju vara väldigt plottrigt, och som ni ser här till exempel så är det ju väldigt tätt mellan länkarna här i högersidan. Och för många personer så kan det ju även vara svårt att se med den här storleken, och speciellt som sagt på telefon då, men även på läsplattor. Då finns det möjlighet att öka texten genom en gest. Det är att man tar två fingrar och håller ihop dem och sedan spretar så här, och får då rejäl storlek på det här. Jag tror inte det här är max ens, utan vi kan dra upp till max här. Och här får man ju väldigt stor storlek. Och det är inte speciellt svårt att träffa rätt på länkarna heller med det här. Man kan ju dra ner, man kanske inte behöver så här stor storlek, men kanske något ökat bara. Och som sagt, ökar gör man genom att hålla ihop fingrarna och spreta med dem, och sedan kniper man när man vill minska. Vi tar oss ut till hemskärmen genom att knipa ihop med fem fingrar. Kommer då till hemskärmen, och sedan tänkte jag att vi skulle titta på lite inställningar, så att jag startar den appen här. Som ni märkte under tiden vi skapade Apple ID så hade jag väldigt stor textstorlek på de här dialogrutorna där man skulle registrera. Och då finns det ett val här, textstorlek. Och här kan man alltså då justera textstorleken. Då om jag drar ner den här så blir det ju mycket mindre. Jag hade ju som sagt maximalt på den här, och även om det nu är Apple som borde ha gjort den här funktionen och gjort de dialogrutorna för att registrera ett Apple ID, så såg ni att det inte var optimalt tyvärr, utan det såg lite märkligt ut i vissa fält där man skulle skriva in lösenord bland annat. Vi går tillbaka till allmänt här, och om vi scrollar ner lite här så har vi någonting som heter begränsningar, och här kan jag då skräddarsy hur plattan får användas genom att till exempel begränsa internet. Om jag får installera eller avinstallera appar. Jag kan ställa in åldersgränser för vissa funktioner också. Och om jag får ändra i konton och mycket annat. Vi hoppar tillbaka till allmänt.
en central del i det här för att styra vem som får göra vad i iPaden, det är just det här med lösenkod. Och det är ju just för att få tillgång till iPaden överhuvudtaget, men även att kunna göra ändringar och så vidare, så är denna central. Och då, eftersom jag nu har den här inställd på att lösenkoden ska vara på, och här kan man då välja när, hur länge iPaden ska vara igång och när det krävs lösenord. Här har jag valt direkt och jag har valt att ha en fyrsiffrig kod. Vidare så kan jag då också välja att om man misslyckas med att slå in koden x antal gånger, 10 gånger, så raderas all data på iPaden. Det här är ju bra säkerhetsåtgärder om man nu förlorar sin iPad eller någon annan försöker komma in på den. Och till slut ett litet exempel på hur det ser ut när iPaden är i viloläge och man ska gå in i den. Då ska man först alltså dra ifrån vänster till höger och sedan knappa in lösenkoden. Så kommer man in